Djurgården måste stoppa det kolsvarta rusande tåg som deras derbystatistik just nu är. Välkomna till oss, det här är Hammarby Djurgården. Måltavlor för Nahid Besaras hörna som kommer här. Och där är mest Rabi som är närmast. Kommer den passningen igen här. Från Pinas mot Touré. Besara har ett fantastiskt skott! Besara, det få förunnat att ta och placera den ruskigt bra sten och inte stolpen också. Klassmål av Besara. Han tog det. Här kan Harala få chansen. Harala och han ut och klarar. Johansson Schellas vill ha den. Johansson Schellas får den. Avslutet kommer här. Rinne klarar. Pinas, ja, hittar in till Besara som försöker hitta det bort. Ja, vilken klassspelare alltså. Den där passningen är jättebra från Pinas, men här behöver han inte mycket tid. Han behöver inte ställa in kroppen speciellt mycket, utan har den här högerfoten. Och här, Sabovic som lägger upp för sig själv men som inte sen får läget. Och här kommer bollen mot han ändå. Pinas. Johansson Schellas. Och här, för Touré. Bra boll. Från Schüller till Tokmak Ngoyen! Och då får man det här. Tokmaken går igen, förbi Skoglund. Och här kommer avslutet! Och han räddar igen. Johansson Schellas mot Rinne. Och här kommer inte 3-0! Återigen en lång hörna från Besara. Lagets fans som ligger under kommer försöka stoppa det här på något sätt. Och det är lite det vi ser. I den här matchen. Ni ser själva att spelarna kliver ner. Tror att Camilla har lite mer information som är just där nere där det händer. Ja, men jag växlade ett par ord.